Välkommen till regeringskansliet. Ja, tack. Jag skulle vilja komma till Stefan Löfvens avdelning. Ja, då är det ju antingen då en politisk sakkunnig eller vad är ditt ärende? Ja, jag skulle fråga om, för jag förstod att statsministern var inte i Davos och jag skulle höra varför, för alla andra verkar vara där. Ja, så kan de någon. Jag ska prata med någon sakkunnig. Ja. Mm, jag ringer på Villeby. Det här blev din sak. Nej, det är ingen stor där. Jag tror att Sara där. Ja, tack. Inget svar hos Sara. Då tar vi nästa lock. Ja, tack. Vill du att jag fortsätter? Ja, har du flera ringar? Ja, visst. Eva längst. Ja, vi kollar. Tack. Ska vi se om jag har någon kvar i staben där. Jag har tre kvar. Vill du att jag testar dem också? Ja, vi testar alla tre tycker jag. Så har vi gjort vad vi kan. Jajamän, Joel. Tackar. Hopp, så tar vi Eriksson. Ja. Ja, då har vi så mycket som Viktor kvar att prova. Last man standing. Du, hur många har du ringt? Ja. Åtta stycken. Ja, ungefär, ja. Mm. Ja. Viktor Svedberg blir sista försöket. Ja, vi prövar. Tack. Nej, det gick inte bra där heller. Nej, hörru, var är alla? Tror du är det Happy Hour eller Rosenbad eller vad kan det vara? Ja, så, där får inte jag vara med i så fall. Nej, det verkar inte så. Du är den enda som jobbar. Men det ska du ha heder av. Ja, de arbetar troligen även om de inte har möjlighet. Ja, men de är inte i Davos i alla fall. Jag vet inte det heller. Jag vet inte om de är med näsan, dricker kaffe eller har fest i korridorerna. Jag kan inte svara på det. Nej, det är bra. Du, tack så mycket för hjälpen. Trevlig helg. Ja. Tack så mycket. Hej.